underbart. Grattis på 15-årsdagen får vi säga. Är det något du skulle vilja säga? Ja, men vilken härlig publik jag har. Ja. Jag ska ta en morgon. Tack för att ni har så här. Jag vill självklart tacka för att du kom hit, Carola. Och jag står här och kunde bli lite skakig. Kära tittare, vi har räknat era röster där hemma. Och nu